Jag är intresserad av era hur blå klockor. Ja, godt vel. Er der en bestemt model, de er interesseret i? Classic Fusion, om du har den inne. Meget godt vel. Skal sige, det her det er et ur til 185.000 danske kroner. Den passar det. Den kostar mer än mina njurar. Jag har nästan bestämt mig. Men jag skulle vilja se en piqué också. En piqué? Ja, där är vi så uppe i en lite annan prisklasse, men det är du säkert gott klar över. Mm. De är fina, eller? Här har vi ett piqué Royal Oak Automatic. Det är ett klassiskt urhandverk med det karakteristiska grand tapisserie-pattern på urskivan. Og priset? Ja, modellen der, den koster 235.000 danske kroner. Eller lige underkanten af 400.000 svenske. Hjælp! Ja, lige et øjeblik, jeg er tilbage om et øjeblik. Vi har brug for hjælp! Ja, da. Ringer du efter en ambulance? Ja. Ja, lækkert. Jeg skal bruge en ambulance til Christian Bjergskade. Hallå? Ta klockorna. Det finns inga kameror. Det här är ditt test. Vi är på väg.